Då är de liksom ute och åker där. Mm. Sen blir det, om man är inne här och pillar, då får man ju, då är ju handen där. Mm. Kan man ju ha den här. Det beror också lite grann på ljus. Ser att den syns faktiskt inte. Ja, då blir det så här. Och så där kan man göra lite grann. Ja, det var coolt. Hej, hej, hej. Den rör sig också. Det var rätt effektfullt. Oj, oops. Oj. Puss vann. Jag tappade en pann. Tappade min. Ja, och den försvinner. Det kan man också göra. Mm. Ja. Vad roligt. Och sen så har man 5 minuter på sig. Sen kan du byta.